Okej, Oskar. Nu kör vi. Nu gäller det att sätta igång här. Se hur det går. Nu ska vi se. Kom, Sida. Hej! Är det du som är Alexandra? Det är jag som är Alexandra. Vi har hört att du har fått se några djur. Stämmer det? Det stämmer jättebra. Vad är det för djur? Stort, stort djur. Fast jag såg det egentligen inte, men jag hörde det. Vad spännande. Får vi komma in och prata lite om det? Ja, välkomna in. Ja, tack snälla. Tack så mycket. Jag heter Emil och kommer från Biotopia. Ah. Vad heter ni för någonting? Vad heter du? Ida. Och jag heter Alexandra. Och ni hade någon djurupplevelse från skogen? Ja. Det kanske var en björn. En björn? Vad var det ni gjorde då för någonting? Jag hade precis flyttat hit. Det var sensommar och skymning. Var ni ute och gick på en stig? Ja. I skogen? Ja. Var det höga träd, stora granar kanske? Ja. Många stenblock. Mm. Var det? Stora stenblock var det. Väldigt många. Mm. Vi hade råkat gå lite från stigen faktiskt. Ida satt på axlarna. Satt högt uppe. Så hon kunde se bra. Vi hade råkat gå från stigen lite grann. Och stannade till så där. Men var var stigen någonstans nu igen? Och så vänder vi oss om. Och då hör vi. Vad hör vi för någonting? En björn. Ja. En björn? Och hur låter en björn? Det lät som den gick i löven. Mm. Jaha, så det prasslade. Mm. Avslöjad. Var det tunga ljud. Och så lät det som den gick i löven. Ja, så du, hörde ni något mer? Sa det någonting? Nej. Den fnös. Fnös? Hur lät det? Hur låter det när man fnyser? Lite så faktiskt. Som en... Ett riktigt Herman-björn-fnysande. Om jag var ute och gick i skogen och hörde något som prasslade bland löven och fnös lite sådär. Då kanske jag skulle tänka att det var, jag vet inte... Något annat djur kanske, en björn. Varför misstänkte ni att det var en björn? Det var för stort för vildsvin. Ja. Det var stort. Och det lät inte som älg. Ja. Mm. Och finns det björn här i trakten? Visste ni det sen tidigare? Det bor en gammal björn här. Bor en björn här? Det bor en gammal björn här. Ja, här i skogen. Jaha. Han är 16 år nu. Ja. Ja. Så gammal, 16 år, det är jättegammal. Och han är jättesnäll. Det vet jag. Ja, men om man ser oss så kommer han bli skrämd. Finns det några andra spår av björn här i trakten som man kan se? Ja, visst är det. Ja. Vad kan man få se då för några björnspår? Sätt det där trädet. Kommer du ihåg trädet? Ja. Vad har björnen gjort där? Den har rivit på trädet. Har den rivit med klorna? Ja. Det låter ju jättemäktigt att få se det. Blev du glad då när du har fått vara så nära en björn? Nej, jag blev rädd. Blev du rädd? Och så sa jag att jag ville hem. Okej, okay. Ja. Men det var ju kanske skymning, så kanske var läge att gå hem ändå. Nej, sen gick vi hem i fullmånesken faktiskt, så det hann bli mörkt. Ja. Och då var vi lite... Och spänn måste man säga efter det hela vägen hem sen. Och hörni, om jag skulle vilja få se eller höra en björn, hur tror ni jag skulle göra då? Det ska vara tyst. Ska vara tyst, ja. Mm. Och hur är det med snö då? Brukar man se björnspår i snö? Nej. Varför inte då? För att den sover i vintern. Hörni, ni ska ha jättetack för att jag har fått prata med er om det här. Vad spännande. Så här ute i Vällnora, här finns det en björn någonstans just nu. Det gör det. Någonstans i skogen.
Hallå, kolla på mig, Oskar. Jag är här uppe. Oj, vad är det där borta? En hörn. Ja, jag går ner igen, borta högt upp. Nu är jag här, kolla, jag har en fågel. Sitta här borta. En skvader. Tudut, där, en älg. Nu kommer jag försvinna mot klippan. Hej då! Nu är jag här uppe. Och där, en järpe. Titt ut, vad är det där bakom skärmen? Ja, jag ser rätt in i ögonvitan. Hallå? Ja, jag gömmer mig. Titta där! Det är en lugnglad. Och kolla där borta. En tandticka. Och där, ett lodjur. Nu alltså, nu måste jag sticka och leta efter medjur. Hej då!